fredag och dagen innan semifinal 2 mot Edsbyn först. Om vi backar tillbaka lite till onsdagskvällen borta i Edsbyn, vad minns du från den matchen? Nej, men att vi gör en bra match egentligen. Det är i slutet lite de tar över sista 20 och då vi inte har så mycket boll och så. Men samtidigt så är det de som behöver göra målen och vi fortsätter med vårt bra försvarsspel och klara hålla i och åka hem med en seger. Du själv fick göra två mål, berätta lite om dem. Ja, det var tidigt, det hade gått 45 sekunder tror jag bara när jag fick en passning av Jesper i djupled och det var nog bara en spelare kvar som jag gick runt och sen lyckades sprätta upp den i nättaket, så det var skönt med ett tidigt mål. Och sen andra målet var det blev något gruff där på en hörnetur som vi kontra på. Då var det Jesper som passade där med. Så sen var det två spelare kvar som jag lyckades strassla mig igenom och sen fick jag till ett bra avslut med. Berätta lite om tankarna där när du kom en mot tre. Ja, jag vet inte riktigt. Jag hann inte tänka så mycket. Det gick rätt så fort. Alltså. Man skönt att sätta dit och ett viktigt mål. Ja, det var riktigt skönt att få även 3-1 då. Så ja, det var skönt. Träning idag. Match imorgon igen mot Edsbyn. Omgång 2. Hur ser du på matchen imorgon? Nej, men det gäller att vi växlar upp på den nivån som vi, om inte lite mer, som vi var på i förra matchen. Och sen hoppas jag och vet att det kommer vara bra stöd där hemma från hemmasupportarna. Så det blir nog jättebra. Om vi kollar lite på det på fansen, hur viktigt är det stödet från läktaren? Ja, det är otroligt viktigt. Speciellt här hemma, då är de ju alltid här och stöttar. Och, det kan ju skilja seger eller inte liksom. Så det är bra. Det pratas mycket om Edsbyns skytte och att de är farliga på hörnor och sådär, men ni lyckas stå emot alla hörnor utom en där. Alltså ruset den här säsongen som alltid är riktigt starkt. Vad pratar ni om när ni rusar? Nej, men det är väl bara att fortsätta som vi gör egentligen. Och alla i laget offrar sig otroligt mycket och tar ett skott för alla liksom, bara för att inte släppa in mål. Och det är viktigt det är egentligen bara fortsätta med det. Du själv då, hur känns det för egen del? Jo, men det känns bra. Jag känner mig pigg och alltid kul med slutspel liksom. Och det är nu vi ska vara som bäst. Hur kändes det inför första semifinalen? Var du nervös? Det är ändå liksom sån situation ganska ny för dig. Ja, jo, lite nervös var det väl, men samtidigt så vet vi vad vi kan här i laget och vi har presterat bra under säsongen, så har egentligen fortsätta med det vi har gjort tidigare säsongen, så vi har ju en stabil grund att stå på. Så lycka till imorgon. Tack.